Har du en favorit leksak eller favoritgosedjur när du var liten? Jag kommer ihåg favorit min favoritgosedjur. Min syster hade köpt det som födelsedagspresent. Det var en kanin med grå och vit päls. Han fick heta Thumper. Nu när jag är äldre så har jag inte Thumper i närheten. Men jag har andra saker, såsom ett halsband eller ett armband som gör så att jag kan känna mig tryggare. Om jag inte har dem så känns det konstigt. Det känns som att man var naken. Man vill alltid ha något som kan påminna dig hur du var då och hur du är nu idag. Har du en sak som ger dig trygghet?